så får slottet Canterville officiellt nya ägare, familjen Otis från Amerika. Hörde du det, Virginia? Snart får vi ett nytt hem. Och ett väldigt konstigt hem, pappa. Jaha, om allt är klart så... Stopp! Det är något med Canterville som jag inte har berättat. Ingen fara. Några lösa spikar och golvplankor i biblioteket. Nej, nej, nej. Jag menar faktiskt... Spöket. Spöket? Va? Ja, Canterville-spöket som har bott här i 300 år. Det har orsakat flera sömnlösa nätter hos många av de före detta ägarna till slottet. Så ni kan ju fortfarande ångra er. Aldrig i livet. Spöket kommer säkert att tycka om oss. Det brukar alla göra. Kom Virginia, nu måste vi till USA och hämta resten av familjen. Vi ses om några månader. Även Canterville-spöket förstås. Pappa berättat om spöket. Ja, Mrs. Omnim, nu har vi nog snart familjen Otis här. De kommer nog att bli ett trevligt tillskott här i det lugna, tysta slottet. Ja, just det. Kör mera! Fort! Fortare! Vi kör ju så fort vi kan. Ja, mamma förstår att en modern maskin av den här sorten kan nå en ungefärlig hastighet av... Inte nu, Washington. Åh, vad jag kommer att sakna Lolly där hemma. Du får nya vänner i Canterville, Virginia. Spöket, menar du? Va? Är det här? Det här, lilla? Men Harry, är det inte en aning litet för vår familj och ett spöke? Just det, pappa. Var och en i familjen tar upp ett utrymme av 4,5 meter. Och spöket behöver nog 1,8 meter. Sluta pladdra, Washington. Det här är bara vagnsskjulet. Ja, och där är slottet Canterville. Vårt nya hem. Lord Canterville, får jag presentera min familj? Min fru Lucretia. Ja, god dag. Min dotter Virginia. Da. Min äldste son Washington. God dag. Och våra tvillingpojkar. God dag. Välkomna till slottet Canterville allihop. Och ursäkta, det här är er nya hushållerska, Mrs. Amney. God dag, god dag. God dag, Mrs. Amney. Oh, en valp. Vem ser den? Det är faktiskt min hund. Han heter Stanley. Han är mycket snäll. Det blir nog bra, Mrs. Amney. Hela familjen tycker om hundar. Och hästar. Och skalbaggar. Och spöken. Ja, just det. Var är han? Ja, var är han? Var är vem? Canterville-spöket. Spöket. Det vetenskapliga namnet är ektoplasmisk manifestation. Spöket. Pojka, hjälp mig med Mrs. Amney. Washington, hämta bagaget. Det kommer säkert aldrig hända något spännande här. Imorgon känns det nog mycket bättre, Mrs. Amney. Ursäkta att jag svimmade. Det är inte likt mig. Vi förstår att det inte ska bli någon vana. Godnatt, Virginia. Godnatt, Virginia. Släck nu. Ja, jag ska. Godnatt, pappa. Godnatt, mamma. Psst! Är du vaken? Ja, Ted. Är du? Ja. Kom då så går vi upp på spökjakt. Spökjakt! Ja, men hörru du. Ja, vadå? Riktiga spöken spökar faktiskt inte nu. De spökar vid midnatt. Klockan är bara 10. Thank you.
Jag är spöket på slottet Canterville. Dömd att skramla dessa kedjor i evighetens kedjor. Ja, ja, det där är mycket bra. Men jag tycker du ska ta och prova lite Tammany smörjolja på de där gnissliga kedjorna. Ta och smörj ordentligt så att vi får sova lite. Gå och lägg nu allihop. Du också, Virginia. Trevligt att träffas. Vad är det nu för bråk här ute? Jag är spöket på slottet Canterville. Kan inte bli värre än så här. Jag är spöket på slottet. Aldrig under min 300-åriga karriär har jag blivit så förlämpat. Men jag ska nog hämnas på de där moderna amerikanerna. Ja, Adam. Jag är ju det berömda, fruktansvärda spöket på Canterville. Nu uttrycket i hans ansikte när jag räckte honom smörjoljan. Han blev verkligen paff. Jag trodde han skulle hoppa ur skinnet. Men mamma, en ektoplastisk uppenbarelse har inget skinn att hoppa ur. Det är bara en serie avdunstade. Åh nej, inte nu igen. Ja, jag tycker det är hemskt. Ja, men var inte för hård mot vår spökaktiga gäst. Det är ju... Inte han, dem. De sköt godis med slangbälla på det stackars spöket. Pojkar, är det så? Vill ni ha lite grann soppa med klimp, Mr. Otis? Ja, det vill jag. Mrs. Amni, ni ser ut som något katten har släpat in. Ja, jag hade en så förskräcklig natt i natten. Soppa. En stor portion, tack. Ja, hen. Ja, pojkar. Förlåt oss, vi ska aldrig göra så mer. Men vad kan nu ha skrämt henne då? Mrs. Amni, det ser verkligen dåligt ut. Och stackars Mrs. Amni. Nu måste ni gå upp till ert rum och lägga er till sängs. Va? Nej men... Och ni ska få lite bikarbonat för era magbesvär. Ni stönar. Skynda nu, säg inte emot. Sover en stund nu, så ni får tillbaka lite färg på kinderna. Ni är blek som ett spöke. Virginia, ta med dig pojkarna ut och lek nu. Men de är såna bebisar. Vi är inga bebisar. Är vi? Nej. Jaha, nu är Mrs. Amni nerbäddad. Och? Va? Mrs. Amni, vad gör ni här nu? Passar upp, frun. Nu går det för långt. Marsch iväg till sängen där jag bäddade ner er. Nej, jag vill inte bäddat ner mig. Jag var i köket. Det är en order. Min fru har faktiskt rätt. Marsch iväg nu. Först var jag i köket. Sen låg jag till säng, säger hon. Sen kokar jag soppa och nu ska jag tillbaka i sängen igen. Yeah. Sex friska, varmblodiga människor i huset och den enda jag kan skrämma en knäpp, husa och en hund. Ja visst, ja! Den vandrande, huvudlösa rustningen skrämde byxorna av Sir Pemberley 1872. Om det är Mrs. Amni igen. Jag tror det är du vet vem, utan extremiteter. Ja visst, ja.
Det där spöket utan armar och ben. Pappa, det är Ted och Ned. De är för hemska. Pojkar, ta bitarna och sätt ihop på dem igen. Tekniskt sett är det så att när en abstrakt massa färdas snabbare än den... Sluta, Washington! Så där ja, nu är ni ihopsatt igen. Och så gott som ny. Jag undrar om spöken kan ha mardröm. Det kanske är det jag har. En gräslig mardröm. Jag är spöket på Canterville och jag är väldigt hemsk. Inte alls. Du är för ful för att vara spöke. Det är du med. Jaså? Ja. Fude, kom tillbaka. Stopp. Sluta bråka nu. All right, pojkar. Ut nu med er. Vi vill inte kunna gömma där ute. Pappa. Se på tavlan här. Och vem kan det vara? Det är Sir Simon, pappa. Sir Simon? Ja, han är spöket på Canterville. Så där såg han ut när han var ung. Var han inte snygg? Och det där är hans fru. Så vacker hon var. Vad de ser lyckliga ut. De måste ha haft ett långt, fint liv tillsammans. Åh nej, pappa. Jag har läst familjens historia. Hon dog, mycket ung. Det är kanske därför han är så elakt nu. Han kanske känner sig ensam. Kanske det, min flicka. Kanske det. Hur vågar de rota i mitt liv? Ja, slut nu med larvet. Ikväll ska jag dra igång en specialare. En ögd Ruben. Eller kanske en dystre Gideon blodsugare. Oj, Washington har hittat ihop för det där spöket. Pojkar, jag tycker inte ni ska reta spöket mera nu. Jo visst, Sir Simon är ett spöke, men han är också en människa med känslor. Tekniskt upphörde han att ha mänskliga känslor då han slutade att vara människa för 300 år sedan. Nu är han bara en plasmatisk fantom som inte bryr sig om något. Jag vet, självmordsskelettet. Eller Martin den maniske. Nej, nu vet jag. Likknyckaren från Chelsea Farm. Nej, förresten. Jag ska göra en av mina berömda förvandlingar. Den förskräckliga jägaren från Hogleyskogen. Ja, jag ska nog göra Mr. och Mrs. Otis till två rädda fläckar och jag ska nog fylla den där babblande tönten Washington med skräck och de där förskräckliga tvillingarna. Ja, jag ska rassla och skramla hela natten med den där Virginia. Ja, jag har nog inte tid med henne, men de kommer att be om förskoning efter i natt. Ja, då. Darra och skaka, darra och skaka. Något ska ni sakna när ni blir vakna. Thank you.
Atchoo! Prosit. Tack du. Vill du ha ett värmegrus eller lite varm mjölk? Nej, tack du. Men det var snällt av dig att fråga. Du är mycket snällare än resten av din hemska, elaka familj. Stopp! Det är du som är hemsk, elak och vulgär. Ja. Vi har ju inte precis känt oss välkomna här, du med dina rasslande kedjor och stön och skrik. Jag gjorde ju bara mitt jobb. Jag är ju ett spöke. Jag är dömd att vandra här på slottet. Evigheters evighet. Jag kan inte stanna. Mitt öde är dystert och tungt och hårt. Varför? Kan det ha något att göra med din fru? Ja. En kall vinterkväll för 300 år sedan så var min fru och jag på en bal. Vi grälade och hon tog vagnen och åkte iväg utan mig. Jag försökte inte hindra henne. Det borde jag ha gjort. Jag älskade henne. Vi hittade henne nästa morgon. Vagnen hade vält vid en bro och hon hade drunknat. Var det en olycka? Ja. Men det är klart att jag kände skuld ändå. Hennes familj förlät mig aldrig. Inte ens flera år senare då jag dog. De la min kropp i en grav utan sten. Och ingen tog farväl av mig. Ingen man, ingen kvinna. Inte ens ett barn. Åh, nej. Jag kommer nog aldrig att få se den vackra trädgården där näktergalen sjunger hela natten och där gräset växer högt och tätt. Min vackra sista viloplats. Och hur kommer man till den vackra trädgården då? Först måste någon gå med mig till gravplatsen och ta farväl och fälla de tårar som aldrig fälldes. Jag går med dig. Virginia, jag är ett spöke. Om du ska följa med mig så blir det en svår färd för dig. Det gör mig ingenting. Jag har korsat Atlanten 2 gånger. Virginia, du är ett barn. Det går inte. Jag kanske bara är ett barn. Men om du ursäktar så får du inte vara så nogräknad. Om tvillingarna inte ändrar sig, vilket jag faktiskt tvivlar på, så är jag nog din enda chans. Tack, Virginia. Ska vi resa mycket långt? Ska jag be att Mrs. Sunny gör i ordning en matsäck? Nej, Virginia, det är inte så långt. Det är på andra sidan hit, men inte så långt som dit. Ge mig din hand. Krökar ett hårstrå på hennes huvud. Då ska jag. Vi är nästan framme, Virginia. Oh. Stackars Simon. Gömd här i alla år utan att någon sagt adjö till honom. Då ska jag säga det. Farväl, Sir Simon. Äntligen har du kommit till din vackra trädgård. Ursäkta, vi glömde tydligen något. Jag är ju kvar. Ja, vi glömde ju förlåtelsen. Ja, men säg du att du förlåter mig nu då. Nej, jag ska inte förlåta dig. Du måste förlåta dig själv. Va? Det som hände var en olycka, det var inte ditt fel. Du kommer aldrig att finna din trädgård om du inte tror det. Men hur förlåter jag mig själv? Genom att sörja vad du förlorat. Allt det som du har älskat så. Men det finns inte nu. Ja, det är förstås. Du, Virginia. Trädgården. Den vackra trädgården. Adjö, Virginia. Och tack för att du brydde dig om mig. Och säg farväl till din familj också. Ja, tvillingarna med. Adjö, Sir Simon. Vila i frid.
mamma. Och imorgon ska ni alla hjälpa mig fullborda det. Vad tycker du, Virginia? Och det är en fin gravsten, pappa. Farväl, Sir Simon. Vila nu i frid. Ja, och håll er lugn sen. Gråt inte, pojke här. Vem ska vi kunna reta nu då? Pojkar.